idag är en bra dag och nu ska ni snart få veta varför. Varmt välkommen till Börslunch. Så är det, och med oss idag har vi Hanna Lindbo från Ålandsbanken och Jesper von Kock från Cavalier. Varmt välkomna. Vi sa precis innan att det är ganska skönt när det inte är så många rapporter. Man får liksom tid att smälta det på något sätt. Håller ni med? Det är ganska skönt. Absolut. Andas lite. Håller helt med. Ja, vi ska gå in på några av dagens rapporter, men jag tänkte först fråga våra gäster om vad ni tar med er från Q3. För det mesta har ju ändå kommit, får man väl ändå säga. Vad tar ni med er och liksom vilka lärdomar tar vi med oss in i nästa kvartal och framåt? Vad säger du, Hanna? Nej, men jag tycker att vi har haft en ganska bra rapportsäsong hittills. Så att det har slagit... Men bolagen har överträffat framförallt kanske på rörelseresultatet och marginalerna. Så att det visar lite på att bolagen har blivit bättre under senare åren. Att är lite mer flexibla och bättre att hålla kostnader. Så det tar jag med mig bland annat. Jesper? Att det är många fina småbolag med riktigt fin finansiell historik som gått riktigt svagt in i rapportperioden. Det vill säga mycket rädsla inför. Man kanske hade en liten svajig Q2 och sen så har börsen dömt ut de här bolagen som att det är inga kvalitetsbolag längre. Så att nu har det varit många ganska okej rapporter där det är liksom plus 10, plus 20%. Till exempel Itab idag. Många andra exempel. Vad säger du, kommer vinsterna justeras upp efter det här, tror ni? För vi har också noterat, och många säger det, att just rörelserna, och många pratar om kostnadsbesparingsprogram, att det kommer kanske påverka kvartalen framöver också. Alltså gällande småbolag så skulle jag säga att analytikerna är ganska duktiga på att dra ner sina prognoser så ifall aktierna går dåligt. Så att nu när det visar sig att de gamla kvalitetsbolagen, att det faktiskt var temporära problem även denna gången, så tror jag att det är många av dem som kommer att justera upp sina prognoser. Håller du med, Hanna? Tror att... Ja, men det är lite uppåt i alla fall på 2026 framåt som jag ser det. Och sen är det lite beroende på sektor. Jag reagerar på banksektorn till exempel som kommer ganska bra rapporter. Där har estimaten kommit upp med några procent. Men samtidigt aktierna är inte riktigt fullt med. Det är ganska mjuka mottaganden på dem. Men däremot tipparna också ganska höga, så det förklarar en del. Men annars industri också generellt sett har gått ganska bra. Kortcykliskt tycker jag flera bolag visat, både Sandvik på sin vändskärsdel och Trelle och SKF, att det tuffa på. Tycker det är spännande. Jag trodde vi inte skulle bry oss ett dugg om den här rapportperioden för att vi satt och sa det innan. Men det har ju varit enorma rörelser. Så även idag, jag tänker vi kommer tillbaka till det alldeles strax. Men först lite nyheter. Vi hade ju då Federal Reserve som då sänkte räntan igår och det är inte alls klart om det blir en ytterligare sänkning i december. Det är i alla fall då Jerome Powell och det var en oense kommitté. Jag vet att Jesper satt och lyssnade på precis allt Powell sa. Så om du har några åsikter om det beslutet så får du resa dem nu, annars så tänker jag gå vidare. Tydligt att man ska inte förvänta sig en räntesänkning i december. Han fick en fråga om, är vi inne i en bubbla? Och då sa han, det där vill inte jag kommentera, men han jämförde med IT-bubblan och sa att this time it's different. Det är liksom, de bolagen var mer förväntan än bolag. Nu har vi riktiga bolag. Så att tolkningen är att nej, han tycker inte att det är en bubbla. Det är så jag tolkar det i alla fall. Precis som att inflationen var transitory tills den inte var det längre. Vi kan väl också nämna att det har kommit lite Mag 7-rapporter, bland annat då Meta och Alphabet. Man upplever då att Capex kommer öka väsentligt nästa år. Meta var ner också en hel del i efterhand och vi kan väl kika på den bilden. Såg inte så roligt ut, men bättre då betydligt för Alphabet. Det var väl att Meta också hade någon extraordinär kostnad på grund av Big Beautiful Bill som infördes. Ja, kan vi inte förvänta oss framåt. Sen så har vi fått en rapport från ett bolag som jag absolut inte kan uttala, utan jag överlåter det till dig att uttala. Bröderna E.O. Johansen. Så himla bra. Det är intressant för att man kan säga att det är danska Ahlsell. Danska Ahlsell kan man säga. Den var ner.
Rapporten släpptes igår efter stängning och den var väl ner, kort och gott. Intäkterna var fina, organiskt plus 7-8%. Lite press på lönsamheten. Fortfarande är det lite prispress bland konkurrenter som försöker få in sin volym. Men egentligen, alltså det här är ett fint bolag som taktar på. Det är P9 på nästa år, så att jag är ju snarare köpare än säljare här. Och vi ska börja titta lite grann nu på dagens rapporter, och vi har blivit bortskämda med enorma slag i aktierna i samband med den här rapportperioden, och inget undantag denna gång. Och Hanna, man får väl ändå säga att Electrolux är det som sticker ut ordentligt. När jag ringde runt i morse till mäklare och förvaltare så var det var väl okej liksom. Det blir väl marginella justeringar på estimaten, och så är den upp 17-18%. Ja, vi var förvånade på desken i morse också att den var upp så pass mycket. För det var ju, alltså det är en okej rapport och det är ju relief i den här aktien idag. Men framförallt, USA ser helt okej ut och skuldsättningen ser helt okej ut. Även fast kassaflödet var lite light sådär. Sen drar man ner capex-guidansen lite grann, så det ska väl stötta kassaflödet framöver. Men och sen lite bättre på headline så. Men det är en stor kursreaktion på den rapporten. Och i tillägg så är den hårt blankad, den här aktien. Så det är nog några som täcker sig idag också. Stockholmsbörsens mest blankade aktie öppnade ju inte alls upp så här mycket, utan vi har sett att det bara ökar på under dagen. Men som vanligt när vi visade Volvo Cars graf på hur den gick, så måste man också visa en lång graf på Electrolux. Ja. Jag tror att vi har en graf som är på 6 år. Ja, det är lite udda, men det är för att jag vill få med pandemi. Du vet att det ska se riktigt dåligt ut. Nej, men jag ville få med pandemieffekten där 2020 är det väl. Och det är ju helt brutalt vad den har gått. Så att det är väl relief mer än... Och den var inte sämre än väntat. Nej, utsikten försämrades. Det är väl det som är... Inte ett steg bakåt i alla fall. Nej. Och vi har pratat mycket om konsumenter. Så att, vad hade vi mer på listan apropå kursraketer? Vi har ITAB. Ja. Också upp, vad är det? Just nu är den upp 20-21. 19,2%. Ja, och denna hamnar definitivt i facket. En svag Q2 där man går från att vara ett fint litet kvalitetsbolag till att vara ett osäkert skitbolag, eller på att säga. Men där, alltså, extremt pressad kurs inför dagens rapport. Alltså, den var okej. Alltså, underliggande valutajusterat så är väl intäkterna upp 6% eller något sånt. EBIT like for like plus 13%. Alltså det är ingen konstig rapport, men rädsla som... Men de har gjort ett jätteförvärv, va? De har gjort ett väldigt stort... HMY. Som i princip fördubblar omsättningen. Exakt. Så det låter man börja få liksom synergier från det. Exakt. Så att man är egentligen man var två stycken marknadsledare i Europa, fast på lite olika marknader. Så man kompletterar varandra väldigt, väldigt väl. Men så att det är en hel del synergier som ska komma till, och nu började vissa av dem synas. Men det är fortfarande lite upp till bevis, och värderingen även efter det här. Alltså vi har, vi har P7 på 2027 när synergierna ska vara liksom på plats. Så att det finns fortfarande mycket skepsis, kanske sund skepsis, men det finns fortfarande mycket skepsis kring ITAB. Nu är den bara upp 18,9%. Ja, det går. Okej då. Ska vi gå vidare? Ska vi prata om två andra lite nordiska grannar istället? Vi har Carlsberg och vi har Kesko som har rapporterat bägge då idag. Är det någonting som du tycker sticker ut i någon av rapporterna eller som är värt att... Inga jättereaktioner. Nej, alltså Carlsberg framförallt rätt inline. Kina lite svagt, men det visste vi redan. De hade kapitalmarknadsdag här ganska nyligen. Så nej, det är väl inga konstigheter i den som jag ser. Kesko, en touch light skulle jag säga på den. De är lite svagare på resultatet. Men då är det någon nedskrivning och giv i Baltikum där också som tynger, så det kan man kanske klassa. Och är man elak kan man säga att de justerade ner prognosen för marginal. Intervallet sänktes en touch, den övre delen av intervallet. Så den är lite light, och det är bygg- och teknikhandel för Kesko som är lite trög. Och det är ju stora svingen i det caset egentligen när byggmarknaden tar fart. Framförallt Finland lite svagt, men även Sverige är inte toppen för dem. Känns som ett återkommande tema. Och jag
återkommer till att jag ringde runt förvaltare och frågade med Electrolux i morse. Då var det en mäklare som svarade mig, skit i Electrolux, kolla på Acast som kommer i rapport. Och den aktien är upp 26%. Kan vi ta en sekund och förklara för mig och Jesper som liksom inte helt kan det här bolaget vad de faktiskt gör? Vi brukar inte prata om det. Nej, men så en plattform för podcasts så att, som gör att man själv inte behöver lösa reklamsamarbeten för att få in pengar, utan de slänger in reklamsnuttar lite här och var och så monetiserar podcastskaparna och sen så tar de en intäktsandel av detta. Och gällande rapporten så var det väl liksom, lite samma tema som vi har sett ett ganska bra tag. Antal lyssningar var liksom plus 1%, men det som ökar är ARPL, så average revenue per listening, som är upp 33%. Och den stora knäckfrågan här är ju hur långt kan man mjölka sina lyssnare? Är väl egentligen den stora frågan. Men sen så kom man med nya finansiella mål 2028. 15% årlig tillväxt och 10% ebit-marginal där. Så det är väl någon slags indikation på att man tror att man ska kunna växa vidare och då inte minst kanske på intäkt per lyssning. Jag vet inte hur många som följer bolaget, men vi pratade med en mäklare i morse, eller en förvaltare i morse, som sa att de här målen var långt över det som konsensus låg på. Igen, jag vet inte hur många som följer. Men jag vet att det har funnits lite rädsla, vet jag, för det var som att så här, tidigare hade man någon kvartalsrapport där man kom upp till neutralt på ebit och sen så sa man att nu ska vi gasa på kostnadssidan igen. Så jag tror det har funnits en liten rädsla för att det här är bara tillväxt som får kosta hur mycket som helst. Men jag tror det var skönt för många att se att men det är lönsam tillväxt som gäller. Bra. Acast upp 25%. Alltså du skulle skriva ner köp Acast. Köp Acast. Ja. Intrum där, Elin. Ja, Intrum är spännande. Hur går den aktien idag? Kan du påminna mig? Den är just nu ner 14% och där vi pratar om att Electrolux bara blir starkare och starkare under dagen, så är faktiskt Intrum blir svagare och svagare under dagen. Och jag vet inte riktigt, när jag läste rapporten, det såg inte ut som att nu. Nej, alltså rapporten i sig var ju egentligen lite bättre än väntat. Sen var det ju alltså kärnaffär, inkassoaffären går okej. Och det var någon positiv engångspost där, men rapporten i sig är okej, men jag tror att folk är lite oroliga för skuldsättningen. Den är 4,7 net ebitda, så den är lite hög och de behöver ju få ner den här. Men så det är nog det man är lite nojig för. Och sen kommer de också med nyhet att de kommer göra en strategisk översyn som kommer då i Q4 presenteras. Och man är nog lite orolig vad som kommer där. Så det är väl. Vi har ju haft några gäster här i studion som har pratat om att Intrum inte gick fullt ut när de gjorde sin omstrukturering. Och att, jag vet inte om det är det man tar fasta på här, det du nämner då med skulden, att det inte ser ut som man kanske hade önskat. Det kan ju vara det man är rädd för i alla fall, att man kommer bemöta det i den här strategiska översynen. Ja. Får vi följa. Det är en företag, men den har ju det rör sig kraftigt tycker jag alltid. Ja. Det behöver inte heller vara nödvändigtvis nyheter. Det var ju spännande när de tog SEBs gamla kronprins, som jag kallade honom för, och gjorde honom till CFO. Vad kul. Bra, vi ska gå vidare och prata om det som har varit innan vi stänger ner butiker. Jag ska bara nämna att Eli Lilly kommer höjer sin helårsprognos för 2025 och Merck kommer in med en rapport som ser ut mycket bättre än väntat. Det brukar vara så i läkemedelssektorn. Om man tittar på rapport som har kommit, så nämnde ni ett par som ni vill uppmärksamma. Och igen, i de flesta fall så är det väldigt starka rörelser. Vi har pratat RVRC tidigare, även med din kollega. Det är många som pratar RVRC. Och Lasse Söderfjell var ju här också. Ja, stark rapport. De är uppenbarligen jätteduktiga på att liksom vad ska man säga, marknadsförelse och så vidare. Inte minst med tanke på att Phoenix kommer imorgon. Och det känns som att de lever på samma marknad men i olika världar just nu. Ja. Har du gjort det bra med det, eller? Nej, absolut inte. Nej, det är fortfarande vårt största innehav. Ni var inte med en outdoor-placing? Nej, men vi har haft det som största innehav ganska länge. Så att, vi har skalat lite nu efter snabb 50% lyft, men det är fortfarande vårt största innehav. Men det som är intressant i RVRC är ju att man ser tydligt på intäktstillväxten.
att den har ju bottnat ut, att den bottnade ut för 2-3 kvartal sedan och att nu så är vi liksom positivt. Alltså, och att även ja, men man har ju pratat mycket oro kring Tyskland, alltså sick man of Europe, som ett stort orosmål, men där växer man fint nu igen. Så att det är, även ifall vi har haft en väldigt fin kursutveckling här, så är fortfarande aktien, alltså det är P17-18 på nästa år, och det här bolaget bör kunna växa med 15% i många år till. Väldigt spännande. Jag funderar mycket på vilka som tog då, eftersom ni inte gjorde den här placingen. Jätteplacing. Ja, men typ 15%. Ja, och det ska man ju också säga att det är också en skön grej. Det har varit mycket så när man har pitchat RVS som case, att bara det finns ett lock på allt då, som kommer att försvinna, eller som kommer att vara där. Så det är skönt att ha det borta. Som finns knappt någon rabatt också. Exakt. Ja. Fascinerande, tycker jag. Sen har vi något så ovanligt som en aktie som inte rörde sig så mycket på rapporten. Ja. Men som vi har hört flera som har pratat positivt om. Det var Essity. Ja, Essity, de har ju haft trögt i ett gäng kvartal nu, och nu kommer de för en gångs skull med en rapport som vi tyckte var bra. De slår med 5% på rörelseresultatet, och sen kommer med lite initiativ hur de ska, bland annat besparingsprogram som de dock ska investera i tillväxt framöver. Jag tror att vissa kanske hade hoppats på att det där skulle bara trilla ner på marginalen direkt, men de kommer investera besparingarna. Men jag tycker att det är positivt. De gör också att de ska synliggöra, de splittar lite bland divisioner, att consumer goods som har varit ett problemområde, att de delar upp det i 2. Jag tror också är positivt att man visar lite att det finns bra delar här också. Så jag och aktien är typ flat sen innan rapporten. Men den är fortfarande ner, vad är det, 10% i år? Ja, något sånt. Ja. Den har hämtat sig lite här sen efter sommaren. Den värderingen är ju historiskt låg, och vi tycker också att det är ett bättre bolag idag. Vinsterna ska inte vara lika volatila, de har inte lika stor massaexponering. Så det är en aktie vi fortsätter hålla koll på. Men de har lite att bevisa, så fortsatt. Men jag tyckte de förtjänar lite mer på den rapporten. Har väl också ett rullande återköpsprogram. Vi tycker att återköp har varit ett starkt tema. Och det borde de kunna höja, så det hoppas vi på till nästa år. Med tanke på att alla andra har återköpsprogram nu, så kommer det nog ytterligare. Det verkar vara som sagt temat. Det rullar in återköpsprogram. Vad har vi mer kvar? Ja, vad har vi mer? Vi har faktiskt 3 papper, jag har inte ordning på dem längre. Jag har ordning på det, tror jag. Carasent rörde sig också jättemycket. Hur gör ni? Du gillar ju Carasent. Det gör jag. Den var upp 10% på rapporten. Någonting. Ja, exakt. Nej, men, hur gör man då som förvaltare? Är det som bara... Det var en mäklare som ringde mig i morse och sa att vi vill köpa lite Carasent. Sa jag att ring mig på 40-45 kronor så kan vi ta ett snack ifall vi vill hyvla lite då. Men kort och gott, Carasent har ju... Alltså, hela caset där är ju att det är liksom tillväxtacceleration till typ 15% plus, och sen så är principen en flat kostnadsbas nästan. Så vi har en marginalexpansion som heter duga. Jag ser det här. Har startat. Så man är ju från 2021, och man är kraftigt negativt, så nådde man, jag tror det var 14 eller 15% liksom free cash flow marginal nu i kvartalet. Och detta kommer fortsätta i många år framöver. I samband med Q2-rapporten så satte man finansiella mål på 2028 på 15% tillväxt plus, och sen så minst 26-30% vinstmarginal. Och då ska man veta att vd Daniel Öhman, han är väldigt konservativ, och alltså han är en man som vill underlova, överleva. Exakt. Nej, men så att jag skulle säga att på de här ganska så konservativa målet för 2028 så har vi att bolaget handlar till 10 gånger free cash flow. Och detta är, alltså vi ser detta som någon slags, säg att Fortnox skulle vara liksom ett modellbolag. För det är, alltså vi snackar ett bolag med 2% churn och helt konjunkturstabilt. Man växer liksom på befintlig kundstock, så växer man 11% per år. Så att vi tror att 30 gånger vinsten borde ju denna handlas till då. Så att vi gillar den fortfarande. Kul också när konsumenten går på knäna, så levererar man till sina djur oavsett tider. Jag ser bara på mig själv. Du menar kring Swedencare? Ja.
Ja, just det. Nu pratar jag om det är så mycket nu. Men Swedencare, förlåt, jag kom av mig helt för ett helt annat. Jag tänkte att vi fortfarande blir sjuka i alla fall. Ja, vi blir Sjukhuset. Ja. Nej, men Swedencare var också... jättekort, för jag är så nyfiken på den, för jag blir så fascinerad. Ja, men det var också så här, stor rädsla efter några svaga kvartalsrapporter. Är det fortfarande ett kvalitetsbolag? Vi vet inte. Och sen så kom största orosmolnet som var NatureVet i USA, plus 25% organiskt. Men förklara det för mig. Att nu gick jag händelserna i förväg. Jag lämnade Caracent för jag är så besatt av djur nämligen. Jag har så många hemma. När jag bara ser på mig själv, min garderob med djurgrejer, det är liksom, de är preppade för år. Samtidigt som konsumenter drar ner på allt annat. Ja. Och det, jag menar, det här, den organiska... Säger det mer om dig eller säger det mer om konsumenten? Men jag tror inte jag är ensam. Jag menar, vad hade de för organisk tillväxt? De hade 15% organisk tillväxt. Men det är jättestarkt. Men det är väl så här. Dels det vi pratar om, det är dina barn håller på att flytta ut så du känner behovet att ta hand om någon annan. Jag tror även om de bodde hemma så sket jag i dem och investerade mer i hunden. Exakt. Nej, men kort och gott, alltså, marknaden för det här växer ju. Man ser ju det mer som en familjemedlem än vad tidigare generationer har gjort. Och därför så spenderar man mer där och prioriterar även i svaga tider. Förlåt att jag krånglade till. Vi måste prata Ericsson. Vi måste prata Ericsson och Nokia också, tänker jag. Och jag menar, apropå uppgångar. Ja. Och framförallt så leder det in på Nokia, som den uppgången var ju ännu mer hysterisk när det kom med Nvidia. Och jag vet inte om analytiker överhuvudtaget har räknat på vad det ska påverka estimaten. Ja. Kursen skulle ändå spegla vinstestimaten. Ja, men precis. Först hade vi Ericsson i rapporten, aktien var upp 18%. De slog på resultatet och då det ska komma återköp. Så det gillar vi. Och sen nu kom nyheten i förrgår, att Nvidia ska investera 1 miljard i Nokia. Och det dollar. Ja, 1 miljard dollar, precis. Så det är ju att de ska integrera AI, samarbeta för att integrera AI i mobila nätverk egentligen. Och potentialen här är nog stor, men det är ju väldigt oklart fortsatt. Aktien var upp 20% i Nokia och estimaten ska ju inte upp någonting nu på det här. För det är ju supersvårt att veta om det ens blir lyckosamt. Så det driver inte estimaten, men det finns ju en potential där. Att man kan snabba på utrullningen och så. Finns det någon köpoption på Ericsson då? Att Nvidia ska... Ja, alltså de var tydliga med att det inte är ett exklusivt avtal med Nokia. Så det kan ju vara så att Ericsson kommer få något liknande. Men det är lite svårt att säga om det är positivt eller negativt för Ericsson. Det kan ju också vara så att de Nokia har ju tappat USA lite senaste åren, tappat AT&T-kontrakt och sådär. Så det här är lite ett sätt för dem att komma tillbaka i matchen också. Och för Finland. Ja, för Finland också för den delen. Det behöver de. Nej, men så det, för att summera det är väldigt tidigt fortsatt. Men det är klart att det finns potential i den här dealen. Otroligt bra program, även om jag strular till det som vanligt. Och det är ingen fara. Kan man nämna också att Nvidia igår passerade gränsen för $5 trillion och vi kom fram till att det var $5 biljoner. Helt otroligt. Ja, så lägga till några nollor där. Kul. Otroligt, ja. Tusen tack för att ni kom hit. Väldigt roligt att höra era åsikter. Kul att du var här också, Elin. Ja, jag brukar vara det. Tack för att ni har tittat. Börsdagen är tillbaka imorgon igen 11:45 som vanligt. Ha det bra. Det här är en podd från EFN Ekonomikanalen. Ansvarig utgivare är Anders Hägerstrand.